Hej, jag är Roger och välkommen till den andra Hur du spelar Dungeons & Dragons-videon. Om du tycker jag låter annorlunda kan det bero på att jag spelade in det första klippet när jag var förkyld. Den här gången kommer vi titta på karaktärs grundegenskaper och färdigheter. Till detta kommer vi använda Serio som exempel. Och eftersom du är optimistisk Serio kommer du klara dig fint. Förresten, om du vill titta på Serios karaktärsblad under tiden finns den nere i beskrivningen. Ladda ned, skriv ut eller öppna dig en ny flik. Du bestämmer. Jag kommer också visa karaktärsbladet på skärmen så du inte missar något viktigt. Innan vi börjar så låt mig förtydliga att när jag säger du betyder det både dig och karaktären du spelar. I det här fallet Serio. Jag nämnde i förra videon att för att övervinna utmaningar i Dungeons & Dragons kastar du en 20-sidig tärning, även kallad en D20. Till exempel, du färdas en dag genom en skog och märker att en stor grop står rätt framför dig. Istället för att slösa tid på att gå runt den berättar du för spelledaren att du bara kommer hoppa över den. Spelledaren berättar att svårighetsgraden för en sådan handling är 14. När du hoppar över gropen kastar du en D20 och lägger till relevanta modifierare och du måste få en summa som är lika med eller större än 14 för att lyckas utan missöden. Grundegenskapen relaterad till att hoppa är din styrka så du lägger till din styrkemodifierare till tärningskastet. Men stopp! Du har en ännu bättre egenskap för att klara utmaningen, din atletism. Istället för att lägga till 3 bonuspoäng för rå styrka kan du lägga till 5 bonuspoäng om du använder atletism. Så, för att klara utmaningar tittar du efter relevant grundegenskap, sedan efter relevant färdighet. Du vill alltid hitta en relevant färdighet för om du är kunnig i den kommer du få bättre resultat än din råa grundegenskapsmodifierare. Att veta vilken färdighet som är relevant för tillfället brukar spelledaren berätta oftast för dig. Till exempel skulle spelledaren kunna säga ja, du kan hoppa över gropen, kasta för styrka eller atletism. Nu när du har en generell förståelse hur du övervinner utmaningar, titta på karaktärsbladet. I D&D har karaktärer 6 grundegenskaper: styrka, smidighet, uthållighet, intelligens, visdom och karisma. Att ha 10 eller 11 till en grundegenskap motsvarar vad en vanlig person klarar av. Spelares poäng för grundegenskaper kan variera mellan 1 till 20 poäng. Jag ser det som normalfördelning över vad du övat på. Att ha 16 poäng i styrka är ganska mycket. Det innebär att Serio är mycket starkare än en genomsnittlig person. Men den viktigaste biten är siffran här. Det är modifieraren som förklarar vilken bonus eller vilket straff egenskapen ger dig. Varje gång du når 2 poäng över 10 får du en modifieringsbonus. Detta är varför Serio har +3 i modifieringsbonus. Det är också numret du kommer använda mest när du kollar dina egenskaper. Notera dock att om egenskapens poängen är under 10 kommer det skapa straffpoäng. För att inte kolla karaktärsbladet hela tiden kan du använda följande formel. Egenskapspoängen minus 10 delat på 2 och avrunda nedåt. Om inte reglerna säger annat avrundas decimaltal alltid nedåt i D&D. Ursäkta för matten. Detta är den enda komplexa matematik vi kommer använda i serien. Nu när vi vet hur vi räknar ut modifierare kan vi tillämpa dem i färdighetslistan. I färdighetslistan står i alfabetisk ordning vilken egenskap som associeras med den, inom parentes. Du kan bara föra över egenskapsmodifieraren till relevant färdighet. Serio har +2 i smidighet, så hans akrobatik, fingerfärdighet och stealth får +2 i bonus. Hans intelligens och karisma-modifierare är 0, vilket innebär att han varken får bonus eller straff för färdigheter som associeras med dem. Men här kommer en intressant sak. Det finns en ifylld prick bredvid hans atletism. Det innebär att han är kunnig i den färdigheten. Hans kunnighet kan till exempel komma från hans klass, folkslag eller bakgrund. Detta innebär att han inte får bara överföra sin modifierare, han får dessutom lägga till sin färdighetsbonus. Serio är en nivå 1-karaktär och hans färdighetsbonus vid den nivån är +2, vilket innebär att han får lägga till 2 poäng till färdigheter han är kunnig inom. 3 + 2, så det betyder att han totalt har +5 i bonus för sin atletism. Han är även kunnig i färdigheten hand om djur, perception och överlevnad. Tillsammans med sin visdomsmodifierare och kunnighet får han 4 bonuspoäng till de färdigheterna. Men han får bara 2 bonuspoäng för andra visdomsrelaterade färdigheter, vilket i praktiken blir detsamma som hans visdomsmodifierare. Nu när vi börjar få grepp om hur grundegenskapsmodifierare och färdigheter fungerar kan vi använda dem till att göra egenskapskontroller.
Tidigare såg vi Zero hoppa över en grop. För att utföra detta i spelet berättar du först för spelledaren vad du vill göra. Jag är sen för att träffa mina vänner i spelet, så jag vill hoppa över gropen för att spara tid. Efter det kommer spelledaren be dig göra en egenskapskontroll med en relevant grundegenskap, eller färdighet om din karaktär har det. I det här fallet är det styrka eller atletism, så du kastar en D20 och lägger till relevant modifierare. Du kastar ett 9 plus Zeros atletiska färdighetsbonus, summan blir 14. Hur svår uppgiften är representeras av ett svårighetsgradsnummer, även kallat DC. Du behöver matcha det eller få en högre siffra för att lyckas. Ibland är uppgiften en utmaning, till exempel som nu när Zero försöker knuffa i en ork i gropen. För att lyckas med det måste du få en större siffra än orken. Att få en lägre siffra innebär att du misslyckas, men om ni båda får samma resultat så blir det oavgjort och situationen kvarstår. Så, orken står fortfarande längs kanten, men inte länge till. Ibland kan vissa omständigheter hindra eller hjälpa dig, till exempel fördel- eller nackdelmekanismen. Om något hjälper dig i det du vill utföra, till exempel en studsmatta, får du kasta med fördel, vilket betyder att du kastar en D20 2 gånger och du kan välja det bättre resultatet. Och tvärtom, nackdel, till exempel att du distraheras av en skum typ, innebär att du kastar en D20 2 gånger och du måste använda det sämre resultatet. Fördelar och nackdelar tar ut varandra. Om för- och nackdelar skulle uppstå samtidigt kastar du bara en tärning. För att hålla spelet så enkelt som möjligt har ett speltillverkarna bestämt att för- och nackdelar staplas inte ovanpå varandra. Så om olika för- och nackdelar finns samtidigt kastar du bara en D20. Denna regel sparar en massa tid. Själv gillar jag den. Det innebär att du inte behöver bråka om vilken fördel eller nackdel som tar ut vad. En sak till om tärningskast. Du kanske har sett memes eller personer på nätet prata om att kasta en naturlig 20 och få en kritisk framgång som låter dig lyckas med vad som helst, till och med det omöjliga. Eller kasta en naturlig 1, vilket innebär att du famlar och misslyckas med otrolig otur. Bara så du vet. De sakerna finns inte med i de officiella reglerna. Kritiska träffar gäller bara attacker under strid. Men många grupper använder denna icke-officiella regel för det kan bli helt absurt och samtidigt tokroligt, men bli inte förvånad om en del spelledare inte använder den här regeln. I ett balanserat spelsällskap har vissa karaktärer bättre modifierare som täcker för andra karaktärers svagheter. I det fallet kan ni samarbeta och låta den karaktär med störst modifierarbonus och fördel hjälpa en medspelare att klara något. Att samarbeta måste på något sätt vara logiskt. Till exempel, att försöka höra en nål som slår till marken blir inte lättare ju fler som lyssnar. I det fallet kastar alla var för sig. Och förresten, karaktären som får hjälp måste kunna utföra uppgiften på egen hand. Till exempel, Laroline kan inte hjälpa Winnie öppna ett lås eftersom hon inte är kunnig med dyrkningsverktyg. Olika färdigheter hjälper dig klara olika uppgifter och du kan använda dem när de är relevanta med vad du försöker uppnå. Du kanske la märke till när vi fyllde i färdighetslistan associeras varje färdighet med specifika grundegenskaper. Detta vägleder oss vad färdigheterna gör. Till exempel, du använder atletism när du vill göra fysiska aktiviteter såsom springa, hoppa eller simma, men du kan inte använda den färdigheten för att förstöra en pinne med ditt huvud. I det fallet använder du din styrkemodifierare. Det finns ingen sport i denna värld eller någon fantasyvärld som involverar att förstöra en pinne med ditt huvud, så du kan inte använda din atletiska färdighet till det. Nu kommer jag kort förklara resten av grundegenskaperna och färdigheterna samt ge exempel på vad du kan göra med dem. Det kommer ta ett tag, så håll till godo. Smidighet innefattar vighet, rörlighet och färdighet med din kropp och händer. Så relaterade förmågor är akrobatik, fingerfärdighet och stealth. Du kan använda akrobatik till exempel om du vill göra en volt, gå på lina, landa säkert på fötterna eller liknande uppgifter. Fingerfärdighet är till för när du vill utföra något lurt med dina händer, till exempel att stjäla eller placera något i en persons ficka eller dölja något du har i handen. Stealth används när du vill gömma dig eller gå osedd, till exempel smyga förbi vaktposter. Du kan också göra andra smidighetskontroller som inte är relaterade till en viss färdighet, till exempel styra en vagn runt ett trångt hörn eller dyrka ett lås. Även om du kan använda de färdigheter som står i ditt karaktärsblad kan du även lägga till andra saker du är kunnig inom. Till exempel, Zero är kunnig att hantera fordon på land, så han kan, om han vill, lägga till sin kunnighetsbonus för att styra vagnen. Det finns inga färdigheter kopplade till uthållighet, även kallad konstitution. Den grundegenskapen är kopplad till din hälsa och viljestyrka.
Du använder den när du vill gå utan sömn, överleva utan mat eller vatten, hålla andan eller se om du kan motstå effekten av alkohol. Framförallt påverkar konstitution din hälsopoäng, förkortat HP. Vi kommer prata mer om detta i klippet hur du skapar en karaktär. Intelligens förknippas med hur mycket kunskap du har och förmågor relaterade till logiskt tänkande. Arkana, som innefattar hemligheter eller mysterier, historia, natur och religion förknippas med kunskap i motsvarande områden och din förmåga att komma ihåg dem. Till exempel, om du ser ett konstigt magiskt fenomen kan du kasta för arkana för att se om du kommer ihåg om du hört eller sett något liknande förut. Historia används när du försöker komma ihåg lagar eller uråldriga kungadömen eller kända personer. Natur används när du vill erinra relevant kunskap om växter och djur, terräng, väder eller naturliga händelseförlopp. Religion används när du försöker komma ihåg ritualer, böner, gudomligheter eller symboler förknippat med tro. Med färdigheten undersökning kan du leta efter ledtrådar eller lönndörrar eller utföra enklare former av detektivarbete, till exempel hitta orsaken till ett sår. Andra uppgifter som hänger ihop med intelligenskontroller är uppskatta vad ett föremål är värt, förfalska ett dokument eller komma ihåg lagar och detaljer. Till skillnad från tidigare utgåvor har 5:e utgåvan inga begränsningar som hindrar en karaktär som inte är erfaren i en färdighet att kasta tärning för det. Tanken här är att inte straffa spelare för egenskaper de inte besitter. Om du till exempel skulle lyckas med en intelligenskontroll i en färdighet du inte kunde inom, kan vi säga att din karaktär hörde det någonstans på ett värdshus någon gång. Din visdom återspeglar hur instinktiv och i balans du är med din omgivning. Vissa färdigheter som förknippas med visdom kanske inte verkar logiskt, men de är användbara när du är ute på äventyr. Hand om djur låter dig lugna ner eller domesticera ett djur, alternativt bestiga ett kreatur eller tämja ett odjur. Inblick låter dig uppfatta en persons avsikter för att få ett hum om deras tankar och även förhindra att bli lurad. Medicin låter dig fastställa sjukdom eller stabilisera en döende vän. Uppfattning är när du använder dina sinnen, till exempel se saker på långt håll eller höra smygande fiender. Eller känna lukten av giftig gas från ett säkert avstånd. Uppfattning, även kallad perception, ska inte förväxlas med undersökning. För att komma ihåg skillnaden, tänk att perception involverar inte så mycket tänkande. Du bara tar emot vad du uppfattar. En färdighet som hänger ihop med uppfattning är passiv perception. Siffran är 10 plus din uppfattningsmodifierare. Detta återspeglar vad din karaktär kan uppfatta undermedvetet. Fiender har också passiv perception som du kastar tärning mot om du vill gömma eller smyga förbi dem. Överlevnad används när du vill spåra, jaga eller upptäcka naturliga faror. Om du tvekar vad som räknas som överlevnad, tänk vad en spejare eller jägare skulle göra med sina överlevnadsfärdigheter. Det finns också andra visdomskontroller du kan göra som inte finns med bland färdigheterna, till exempel lyssna till din magkänsla. Men många färdigheter täcker de flesta behoven. Till sist har vi karisma. Det är en luddig grundegenskap som lätt går att missbruka. Den återspeglar din utstrålning, vältalighet och personlighet. Färdigheten vilseleda kan du använda för att till exempel ljuga eller bluffa. Förhör kan användas för att skrämma någon eller hota en person att avslöja information. Uppträdande är lite diffust. Hur du än använder det, till exempel genom dans, skådespel, berättar historier eller något annat, så är målet att underhålla en person eller publik. Med övertalning försöker du få en eller flera att ändra uppfattning om något. Det skiljer sig från att vilseleda eftersom det du gör nu gör du med goda avsikter. Du kan generellt använda karisma för att hitta en person som vet något, till exempel nyheter, rykten eller skvaller, eller smälta in i en folksamling för att få reda på samtalsämnen. Så, det var det mesta om grundegenskaper, färdigheter och kontroller förknippade med dem. Vissa nya spelare kastar tärning utan att formulera vad de vill, eller vet inte när de ska kasta tärning på eget initiativ. Till de spelarna brukar jag säga, du behöver inte kasta tärning för att prata med en bonde, eller för att öppna en olåst dörr, eller för att klia dig i rumpan, eller andas. Bara agera och reagera i berättelsen naturligt, som om du vore en karaktär som lever i den världen. Din spelledare kommer be dig kasta tärning när det behövs. Nästa video kommer handla om strid. Håll till godo, för det klippet innehåller en väldigt stor del av spelet. Förresten, om du tyckte om den här videon, var snäll och ge den tummen upp. Prenumerera om du vill veta när framtida videor släpps och kommentera längre ner om du har något att säga. Tills vi ses igen, Roger över, Roger ut.